smart industri, utvecklingstrender och möjligheter. Tillverkning i Sverige är viktigt. Det finns ingen som ifrågasätter detta idag. Det skapar förutsättningar för välfärden och det finns olika agendor där man tittar på hur man kan utveckla konkurrenskraft och möjligheter för lokal tillverkning i olika länder, i olika delar, i olika regioner. En handlingsplan för smart industri framlagd från regeringen som tittar på kunskapslyft, hållbar produktion, testbädd Sverige och industri 4.0 som en digitaliseringsdel för industrin. När vi talar om kunskapslyft är naturligtvis kompetensen som måste åstadkommas både bland människor som ska utbilda sig men också vidareutbilda sig över tid. Livslångt lärande, hållbar produktion. Jag ser det framförallt ur tekniskt och ekonomiskt perspektiv från regeringen som tittar på miljö. Jag tycker det är extremt begränsat sätt att se på det, för det är teknik och ekonomi som bildar basen för vad man kan göra med miljön, inte tvärtom. Testbädd Sverige, det kopplar samman akademin, institut, industrin och riktiga demonstratorer som kan bli piloter. Man testar saker som på riktigt av intresse hos industrin. Och digitaliseringsproblematiken naturligtvis är helt avgörande för framtida konkurrenskraft. Lite utmaningar på detta. Det är naturligtvis att det är brist på utbildade människor med rätt kunskaper. Arbetslösheten bland tekniker och ingenjörer i praktiken noll idag är födda i Sverige. Det finns inga människor tillgängliga egentligen om man ska sätta igång nya företag, nya affärscase. När vi behöver mer ingenjörer måste man se till att få in dem till landet egentligen. Tittar man då på till höger här eftergymnasial utbildning, människor sådana, så har de arbetslöshet på 2,5%. Inom teknikområdet är det i praktiken noll. Sen andra utmaningar, det är ju digitalisering naturligtvis. Och digitaliseringen i sig, det är ju när produkter och tjänster läggs till varandra. Och digitalisering som tjänst, det skapar ofta bipolära marknader där vinnaren tar allting. Ta sådana här jättespelare som Google, Facebook och liknande. Och vi har produkter då som Twitter, YouTube och så vidare. Det blir ofta att det blir bipolära marknader med monopolsituationer. Och även om det är produkter som kopplar samman tjänster, så är det ofta aspekter kring enstaka parametrar som man tittar på, som lägsta pris, högsta kvalitet, leverans on demand eller vad det nu är för någonting. Men hela tiden när man utvecklar produkter så gäller det att vara nyfiken, titta om hörnet efter möjligheter. Och speciellt då när det gäller hur man tillverkar produkter. Kommer det nya material, nya sätt att utveckla och tillverka produkter, produktionsutrustning, så är det ju den som använder det senaste som kommer vinna. Robotisering, lite grann hur det ser ut idag. 2015 från finanskrisen, så är det en exempellös utveckling där antalet nyinstallerade robotar ökar fenomenalt hela tiden. Och sista år 2015 då, så var Kina den största marknaden med 27% av alla installerade robotar överhuvudtaget som såldes i hela världen. Fler än i Europa totalt, och 75% av alla robotarna levereras då i turordning i Kina, Sydkorea, Japan, USA, Tyskland. Och senaste nytt från IFR när det gäller hur det ser ut 2016 är ju att den kinesiska, så att säga, installationsbasen ökar ännu mer. Och dessutom att området, branschområdet inom elektriska och elektronikindustrin, nu är den huvudsakliga drivkraften från att tidigare varit i bilindustrin. Så att det är en exempellös utveckling, framförallt inom Kina. Och där man också satt fram nationella mål, att man ska bli den ledande nationen när det gäller automation med hjälp av modern teknik, robotar. Både sådana som utvecklade inom Kina och sådana att titta till sig utifrån kommande. Och vad som sker då, det är egentligen att man går ifrån att vara en gigant när det gäller volym till att fokusera på kvalitet kopplat till produktivitet naturligtvis, med mer komplexa produkter.
Så att det här med att konkurrera med lön, det är inte det som är aktuellt längre. Nu handlar det om helt andra parametrar. Heta områden. Ja, här talar vi om sådant som kollaborativa robotar, att samverka med robotar, människan i produktionssystemet och hur den samverkan kan användas på ett smart sätt. Speciellt då när det gäller flexibel tillverkning. Produkter som kanske inte enkelt kan automatiseras 100%, men i samverkan kan låta sig automatiseras till en hög andel och där man behöver snabba ombyten mellan produkter i produktionsutrustningen. Det ska vara enklare att använda robotutrustning också. Fler användningsområden, fler branscher. Men enklare att använda innebär ju inte att det alltid är enkelt att använda, utan man tänker sig kanske första hand enkelt att använda i enkla situationer. Det ska inte vara svårt att sätta igång en robotinstallation. Och snabba modernisering av produktionsutrustning utifrån perspektiv i global konkurrens gör ju att den som sitter med en gammal produktionsutrustning eller äldre robotar med mindre kapacitet eller förmåga då blir utkonkurrerade, och det blir ett incitament att skaffa sig moderna utrustning som har högre förmåga att konkurrera globalt. Korta produktlivscykler i ökade krav på flexibilitet i produktion och naturligtvis det som jag nämnde tidigare, digitaliseringen inom industrin. Industri 4.0 leder till nya möjligheter, nya krav. Bubbla och utmaningar. Vi har något som heter ROS, Robot Operating System. Det möjliggör en open source-utveckling på många sätt. Där man ser till att de som levererar olika typer av hårdvaror, till exempel gripdon, processutrustningar eller vad det nu kan vara för någonting, då på ett enklare sätt kan integrera detta till olika typer av robotutrustningar. Om man bygger på ROS så kan det vara så att den hårdvaruutrustningen kopplar sig till en i sammanhanget då prisbillig datorutrustning som en controller som kan vara en Raspberry Pi för 500 kronor. Och sen den i sin tur har drivrutinen mot den typen av robotar som kunden vill använda sig av. Och man kommer kunna nästan förutsätta att olika typer av leverantörer kommer ha drivrutiner som kopplas mot ROS. I annat fall så är de ute i marknaden. Så sammankoppling av utrustning är helt fundamentalt. Stöd vid programmering, det är samma sak med open source där också. Att det är också ett underlag för en gemensam typ av utveckling som kan vara sådan att det man utvecklat i ett land kan utnyttjas på ett annat sätt i ett annat land för en annan typ av robot. Så man får lösningar för olika användningar som kan återanvändas. Smarta system, en del av detta är till exempel deep learning och sensorik, sensor fusion och augmented reality. Där det kan vara hjälpmedel vid olika former av nya applikationer eller att träna operatörer eller att programmera robotar på nya sätt. Men mycket av detta handlar om att men mycket kring digitaliseringen handlar ju om fräcka appar. Det måste också ha ett innehåll. Till exempel kan vara säkerhet vid kollaborativa robotar, programmeringshjälpmedel vid robotisering av få styck. Det finns en mängd olika applikationer som lätt kan bli en yta, men innehållet är ju desto viktigare naturligtvis. Exempel på svåra problem. I princip så är det ju lite grann så att ostrukturerade uppgifter ligger nära servicerobotik och människan kan man säga. Men dit man kommit nu med till exempel deep learning är att robotar kan lära sig genom virtuella, verkliga och modellbaserade metoder. Vilket ligger väldigt nära Industri 4.0-konceptet när man talar om robotik, automation. Och det är ju ett exempel då som en robot fångar en boll. Det är ju egentligen lätt för en robot att göra detta. Och den som inte är handbollsspelare så kanske många uppfattar att det är svårt att fånga bollen varje gång, men roboten missar ju aldrig. Ett annat exempel då är ju när en robot ska vrida en saltkvarn. Det är ett ganska svårt problem för en robot, men extremt enkelt för en människa att använda två händer samtidigt. Det är någonting vi
lär oss från födseln i stort sett när vi är bebisar. Mobilitet. Hantering, autonomitet. Det är lite grann så att energieffektivitet är ju extremt viktigt för mobila system. Och det som många tittar på i utvecklingen, det är att använda sig av två eller fyrbeningar. De är inte alltid energieffektiva, men kan man kombinera detta med hjul så får man en Segway-liknande struktur. Och det blir extremt energieffektivt. Och kan ju se ut på det här sättet då, det är en prototyp då av en handle av Boston Dynamics som i princip kan operera överallt där människa opererar, men är starkare och effektivare, snabbare på olika sätt, tar olika underlag och hoppar ungefär som ungdomar och skateboard. Nästa steg är ju integration mellan robot och människa. Det finns idag metoder som integrerar elektronik och människa. Och som det står här, a man who was partially paralyzed by a spinal cord injury is testing a spinal implant to help him walk again. Det är alltså att hjälpa sådana som inte kan gå att gå igen. Och inom neurosensing chips så finns det utvecklade sensorer som kan kopplas nära motorkortex i hjärnan, behandla, databehandla den struktur som ger från sig signaler om hur en arm ska röra sig, skicka detta till en controller dit armen ska styras ut och ge ut data som gör att man kan styra ut en protes ungefär på det här sättet som han visar här. I det här fallet så är nättrådarna kopplade direkt ifrån hjärnan till protesen. Och de här typerna av operationer startade ett år sedan drygt. Det är ett exempel från USA. Och en helt revolutionerande del då, där man integrerar robotliknande utrustningar med människan direkt. Så hur avancerade kan robotar bli? Jag skulle säga att fysikens lagar gäller. Men det finns någonting som är intressant här. Vi har multiplikatorer idag. Vi har molntjänster som gör att det som kräver databehandling kan bli mycket, mycket kraftfullare än vad som normalt ryms inom en vanlig controller till en robot. Vi har databaser. Vi har robotar i samverkan. Tänk myror och fåglar i flykt. Det vill säga många robotar kan göra väldigt mycket mer än en robot själv. Vi har två armade robotar som kan jobba mer än en armad robot. Vi har nya metoder för att tvärvetenskaplig integrering. Det vill säga att man kopplar kunskaper från olika områden till varandra. Och vi har olika former av digitalisering som ger nya möjligheter. Internet of Things, Big Data och Cyber-Physical Systems. Vi har open source som gör att utveckling från olika områden i olika delar av världen kan sammanföras till nya områden på ett smartare sätt, snabbare. Och att robotteknik faktiskt fascinerar väldigt många människor. Väldigt många inom akademin och teknik attraheras av att jobba med robotteknik. Vilket i sin tur är ju positivt för hela branschen. Det händer mycket i detta. Sen kan man konstatera att det som är enkelt för människor är svårt för robotar, tvärtom. Det gör ju att den här samverkan mellan robotar och människor är ju väldigt intressant. Det är ju då man börjar kunna lösa saker som inte har varit möjligt tidigare. Så en reflektion. Smart industri. Gränslösa möjligheter. Jag skulle säga att man ska vara nyfiken. Man ska våga testa och våga nytt. Och man ska våga lära av misstag och köra på. Så gör man misstag ska man inte sluta. Man ska ju fundera lite grann på vad som hände. Och sen så gör man nya försök. Och lyckas naturligtvis. Robotar är till för människor, inte tvärtom. Samtidigt är det så att robotar kittlar fantasin. Och gränslösa möjligheter är ju en drivkraft inom både akademin och industrin. Och naturligtvis leder detta till förändring av samhället. Till det bättre skulle jag säga.
där vi har robotar, digitalisering, molntjänster och så vidare. Tack för uppmärksamheten. Diskussion.